För andra året i rad anordnades Älvsborgskampen i samarbete med Älvsborgs partner Aventi. 12 lag kom till start och fick trots bitvis ösregn en riktigt kul kväll tillsammans på Ryavallen. Genomgående idag. Och dagens vinnare. Daniel! Med den totala summan av 63 poäng. Får lov att presentera. Kenya! Helt underbart. Helt underbart. Får du sätta ord på det här? Verkligen inte. Det är någonting vi faktiskt har kämpat för under längre tid. Så vi är stolta alla fem i laget. Kenya, love you. Ja, lagkaptenen här också. Vi har läget träningsläger här nere i Kenya. Så det ger utdelning. Är detta det största du har varit med, Robin? Det är nog... Ja, det är fan OS-guld. Det är ju gott. Du ser riktigt röd ut. Ja, jag vet. Jag vet inte vad jag ska göra.